Det absolut enklaste brödet som går att baka är det danska rågbrödet. Eller i mitt fall då, det dansk-svenska rågbrödet som är lite sötat med sirap. Det är bara en grej som man behöver hålla utkik efter och det är jäsningen. Och ska jag vara helt ärlig så är det egentligen det man behöver hålla utkik för när det kommer till alla bröd. Men vi kör från början. Råkornen som vi har kokat dagen innan kan idag finnas med lite vatten i botten. Hur som helst så går allt detta ner i degen. Men i övrigt så är det inte så mycket mer att tänka på. Vi blandar ner detta så som vi blandar en vanlig deg. Vi börjar med vatten, surdeg och mjöl. Och sen så väntar vi och sen slänger vi ner alla extra saker som ska ner helt enkelt. Då har vi kommit så här långt. Dags att få ner dem i formarna. Det är liksom inte svårare än så här. Blanda ihop det och få ner det i form. Jag smörjer mina formar med typ neutral rapsolja, smaklös rapsolja. Främst lite i botten. Det finns liksom inga fler moment här. Så det gör ju att det är väldigt lätt och praktiskt. Det går att blanda ihop det här på morgonen och sen bara låta brödet stå över hela dagen. Och sen så gräddar man det på kvällen eller ställer in det i kylen och gräddar dagen efter. På grund av logistik så kommer jag att jäsa typ färdigt här nu och sen placera in dem i kylen. Och så gräddar jag dem imorgon på torsdag för att kunna sälja på fredag. Så det enda du behöver hålla utkik efter är att jäsningen är korrekt. Och det krävs några gånger med tanke på att du inte håller på och shapar och viker och gör massa moment. Vanligtvis får du hålla på och köra ner händerna i degen och då är det mycket lättare. Sen kommer du också förstå. När du får lov att röra degen och hålla på och mysa med den så kommer du lära dig att känna efter var den är någonstans i jäsningen om man säger så. Men här får du inte göra det. Men här nu då så behöver man blöta händer och pressa ner dem så här så att det ser jämnt och fint ut. Och det gör man så att du lätt kan se var degen befinner sig i den här formen om man säger så. Jag hoppas ni ser att med blöt hand så bara drar jag här och gör en jämn slät yta. Då är vi färdiga med första formen och då ser det ut så här. Det är väldigt svårt att visa här. Det man kan se här i alla fall är att det är ungefär på de här formarna som är enlitersformar så är det ungefär 2 centimeter kvar till taket om man säger så. När de här är färdiggräddade då sticker de upp ja, men kanske 0,5 centimeter eller något ovanför och då är de perfekta. Nu när de jäser så ska de jäsa ungefär 1-2 centimeter nästan titta upp här. Ni måste göra detta några gånger och titta bara hur stort brödet eller degen har blivit för att veta när ni ska grädda. Om ni tänker ett vanligt bröd så jäser ju det upp och sen så nästan dubblas det i ugnen. Här är det inte riktigt så. Det här ska nästan upp hela vägen för att bara gå upp kanske 1 centimeter till i ugnen, då blir det jättebra. Det enda som är svårt med de här bröden är jäsningen, helt klart. De får inte vara underjästa, de får inte vara överjästa. Egentligen så är det som alla bröd, men här är det väldigt känsligt. Men med det sagt så är det väldigt lätt om man har gjort detta några gånger. Om du bara tittar, du har en form som du kör jämnt. Du gör så här, slätar ut och sen så låter du den jäsa i rummet, bara låter den stå. Mellan 5-7 timmar skulle jag säga. Och så tittar du. Det här är jättebaserat på temperatur, självklart. Hur snabbt det jäser, precis som alla andra bröd. Men det kommer inte jäsa så svinmycket som ett vanligt bröd. Det man kan göra, som kan vara bra, som jag glömmer ibland, som jag gör ibland. Jag kan inte säga att det är skitbra, jag kan inte säga att det är inte dåligt alls. Men jag sprayar lite vatten bara, så att man lägger lite extra fukt här. Och sen placerar jag dem så högt jag kan i bageriet, vilket är typ högst upp i mina stick. Så att den jäser så fort som möjligt. De här kommer jäsa långsamt ändå. Så därför vill jag att den ska jäsa så fort det går. Om man säger så. Sådär. Då var de här färdiga. Vad som är bra att göra är att nagga dem så här. Med en liten potatissticka. En nål eller vad man ska säga. Det hjälper till på något sätt att undvika den här luftfickan som kan bli
någon centimeter under. Jag försöker grädda dessa ganska hårt. Få relativt mörk färg på dem. Råg blir väldigt gott när man kör dem ganska hårt. När skorpan mörknar avsevärt så här, så blir det nästan någon sån söt ton i smaken. Det är väldigt gott. Det är smaksak, det är kanske inte alla som gillar det. Jag vet inte riktigt nu hur mycket ni ser av det här brödet. Vad jag tycker är en perfekt jäsning slash gräddning är... Här är toppen av brödet. Om vi ser det från sidan så ser vi att det buktar uppåt, om man säger så. Det betyder att brödet har höjt sig och sen stelnat, eller vad man ska säga, och så har skorpan bildats. Det har gått upp, ja men typ, jag tror jag filmade när jag ställde in mina bröd i kylskåpet. Då hade de stuckit upp så att de var, jag ska försöka visa här på något sätt. Ja, men det är nog som det jag pratade om innan. De höjer sig ungefär en centimeter ish i ugnen totalt sett. Och det är det enda som behövs, om man säger så. Men de ska inte upp liksom super mycket. Det är det jag försöker säga. Det jag pratar om då med det här. Det är inga ytliga sprickor på de här på toppen här. Utan det är bara en fin slät uppbuktning. Och det betyder i min värld att de är... Jättebra. För att om de är underjästa så kommer de expandera lite så chockartat i ugnen. Om de inte har jäst upp tillräckligt innan så kommer de sticka mer, om man säger så, i ugnen. Det betyder att de kommer sticka lite för fort så man kommer få massa sprickor här uppe. Det är inte hela världen så, det är mer estetiskt tycker jag. Jag eftersträvar en jäsning och en gräddning så man får en slät fin yta här uppe med en uppbuktning. Har du överjäst dem så kommer du inte få den här uppbuktningen och då kommer du få en nersänkning istället. De kommer gå upp i ugnen och sen så kommer de lägga sig liksom. Så då kommer du bli en sån grej och då kommer du ganska ofta få den här luftspalten här. Men de här är superfina. Nu drog jag ut de här för kanske 2 timmar sedan ur ugnen. Förslagsvis då så svepar man in dessa i en handduk och låter dem stå över natten. Och så är de jättebra dagen efter. De har väldigt mycket fukt i sig så att de behöver torka och släppa lite sådär. Men med det sagt då så är de jättegoda nu. De är lite kladdiga så man ska absolut inte skära upp hela brödet. Men man kan börja nafsa utifrån. Och de här är fortfarande varma så färska är de. Men när jag stod och babblade här igår så tror jag att jag vägde fel. Så ett av de här är lite mindre och det kan inte jag sälja ändå. Så jag tänkte ändå testa och skära upp detta för att bara visa hur det ser ut inuti. Jämnt, gräddat om man säger så, rakt igenom, inga konstigheter. Doftar underbart. Men det jag menar är att det är lite kladdigt nu och sådär. Men det är också det som gör att det är så himla gott. Jag och min fru gillar de här när de är så här superfärska. Så vi kan ibland inte hålla oss. Vi käkar detta som kvällsmat ibland på dem jag har gjort samma dag. Börjar du gå för långt in här nu så kommer det bli ganska trassligt. Och det kommer bli geggigt och så på kniven. Så hellre vänta en dag och börja skära det sen. Det kommer fortfarande vara väldigt fuktigt och nice liksom, dagen efter. Det är ofta det som är rekommenderat att man väntar. Om ni vill baka det här brödet helt osött att göra ett... riktigt danskt rågbröd, så går det alldeles utmärkt. Det här receptet funkar jättebra för det. Men då bör ni tänka på att ersätta lite av den sirapen som jag har i med lite vatten istället. Och jag tror att det är 100 gram sirap i det här receptet. Men att ni inte kör någon sirap då, så får ni ha lite vatten istället och börja med typ hälften av den vikten. Så börja med 50 gram vatten istället och sen så får ni känna efter. Och det här är ju svårt liksom. Men om ni gör detta sötare en gång så kan ni, eller två. Om ni sen vill testa att göra det osötade, då vet ni också ungefär hur konsistensen ska vara i degen. För att blir det ett för torrt bröd så kommer det inte ha samma hållbarhet. Och det blir liksom inte lika gott tycker jag. Hoppas det här hjälpte. I övrigt står det mesta andra tror jag i boken. Och om ni har några andra frågor om det här brödet så får ni gärna skriva. Så tänkte jag försöka göra fler såna här filmer om de andra bröden framöver då. Så blir det kanske förhoppningsvis lite lättare. Jag tror att det var allt. Ha det bra!